kanske ska presentera bandet lite grann. Jazzbag, Anders Lindblom, kontrabas. Steve Persson, trummor. Multimusikanten Bengt Engqvist. Göran Ram, saxofoner. Här kallar jag kontakter Olsson. Camilla fortsätter prata nu. Ja, vi är naturligtvis väldigt glada för att vara här i Falun. Det är härligt. Och det har varit en sån fantastisk dag idag. Vi var lite oroliga att ni skulle ha massa annat roligt för er. Men det är väldigt, vi ska fortsätta nu. Med But Not For Me. Was I the one all the time?